Hej och välkommen till min bilkanal. När en ny bilmodell presenteras i USA, då räknar man med att det inte ska vara en liten facelift. Då ska det vara nytt, både utvändigt och invändigt, under huven, överallt. Det ska skilja sig från den tidigare modellen. Så när Volvo presenterade sin modell, då var besvikelsen stor i USA. Det ska jag berätta om här, men det tog en positiv vändning. Hej och välkomna till Trafikstudion i Falun. Ja, det här är det sista programmet för jul och det har vi förstås tagit fasta på. Vi har en mängd julklappstips att bjuda på. Och så har vi ett husvagnsrace av det mer ovanliga slaget. Dessutom trafiknyheter i mängd, liksom en provkörning av Audi 80 som Avant. Den här bilen, ja, den hör till de mest ovanliga i världen faktiskt. Den är så sällsynt så att den ofta går direkt från fabrik till museum. Och den är dyr också. Bara momsen kostar nästan 1 miljon. Ja, det är faktiskt sant, för att man får nämligen betala en bit över 4 miljoner för att bli ägare till en sån här Jaguar XJ220. Och det är en av världens mest avancerade bilar. Och är man bilgalning som jag, så är det rena julafton att få titta på en sån här bil i detalj. Och för att ta fram den här så byggde Jaguar en speciell fabrik och den har vi besökt. H20 är utvecklad i specialfabriken Jaguar Sport och den ligger i Bloxham som i sin tur ligger i Oxfordshire. Det är väl ingen märkvärdig fabrik, den ser ut ungefär som en ordinär flyghangar. Men här ska fram till december 1993 tillverkas 350 stycken bilar, varken mer eller mindre, sen läggs tillverkningen ner. Karosserna kommer färdiga från en fabrik i Coventry och den bärande konstruktionen byggd på sandwichprincipen med två aluminiumskikt med ett våffelliknande mellanskikt. Ja, det är mycket starkt. Något löpande band i vanlig mening, det finns inte på den här fabriken. Man skruvar helt enkelt på en bil tills man är färdig. Så enkelt är det. Och det är naturligtvis mycket av Formel 1-teknik i den här vagnen. Tanken är ett exempel. Den är gjord av ett gummiliknande material som är fyllt med skumgummi. Bensinen sugs upp i skumgummit och stannar kvar där även om tanken skulle gå läck. Ja, då finns det mycket manuellt skruvande för att få ihop en sån här jagga. Men det finns också många smarta konstruktionslösningar. Växellådan och motorn byggs samman med en hjälpram. Och den hjälpramen innehåller också hela hjulupphängningen med bromsar och fjädring och alltihopa så att säga. Ja, här ser vi förresten den här hjälpramen, motorn och sen har vi växellådan och hjulupphängningen. Motorn, ja, den har dubbla turboaggregat, ett på varje sida. Den har också katalytisk avgasrening. Och här ser vi en av katalysatorerna. Och strax framför den så sitter lambda-sonden, eller syresonden som man också säger, som styr avgassammansättningen. Precis som på en vanlig standardbil. Att ha motor och växellåda sammanbyggda som en enda enhet, det underlättar givetvis monteringen här i fabriken. Men det är också så här man gör, alltså plockar ut hela enheten när det är dags för storservice. Ja, det kanske verkar lite krångligt, men det är enklare än man tror. Men särskilt enkelt är det inte att montera en del prylar inne i bilen. Titta på den här stackars mekanikern. Snacka om arbetsställning. Undersidan av bilen täcks med särskilda kolfiberplattor som styr luftströmmarna under bilen. Jag snackar om feta svålar, för det kan man väl kalla de här breddäcken. Det är ju alldeles enormt. Det här är ett däck med en dimension som kallas för 345-35-18. Och 18, det betyder att fälgens diameter är 18 tum. På en vanlig personbil brukar den vara 14 eller kanske 15. 35, det står för att däckprofilen är bara 35% av bredden. Det är alltså en enorm bredd på det här hjulet. Men sen ser man också att det är olika mönster på däckets olika sidor. Och det beror på att man vill ha ett så kallat asymmetriskt grepp, beroende på hur bilen körs. Fram är hjulen lite mindre, bak är den här storleken. Men det gör också att man måste ha 4 olika hjul. Och det i sin tur gör att något reservhjul är liksom inte att tänka på. Utan det enda man har med sig vid en punktering är en gasflaska.
Ja, det här var bilder från Nürburgring, för det här är ju en bil man också ska tävla med. Ja, det ska man göra, och det kanske faktiskt passar bättre att tävla med den eftersom det i sanningen inte är särskilt praktiskt som familjebil. Titta bara här, det här är allt vad bagageutrymme som erbjuds. Det är för all del en ganska vacker verktygslåda här med sämskskinn med Jaguar-märke, CD-spelare och förbandslåda. Men bagage, jag har en dokumentportfölj och ett par ostmackor, det är väl allt. Men det här är vackert, titta sånt vackert karossjobb här. Det är handknackad aluminium, mycket fint hantverk. Och det här är också ett skojigt hantverk. Från början var det meningen att man skulle ha Jaguars V12-motor här, men så det blev det inte, utan man tog istället motorn från Jaguars racersportvagnar. Det är en V6a, 3,5 liters volym har den, 542 hästar, ger den i civilt utförande, alltså i den här bilen. Ja, rattmuffen, den är faktiskt inte standard, men annars är det nog det mesta standard man kan tänka sig. Här finns massor av elektronik, mycket avancerade instrument, läderinredning naturligtvis, elinställning av stolar, luftkonditionering och mycket, mycket, mycket annat. Och en liten kul detalj är väl det här numret på tröskeln, 037, det är bilens serienummer. I fronthuven här så är det ingen plats för bagage som någon trodde det. Nej, det här är istället kylsystem. Och talar vi om deformationszoner så är det ju inte särskilt mycket, även om någon har klarat de engelska bestämmelserna. Ja, ett år tog det att bygga de här monsterbilarna, och det skedde helt på fritid, betonar man ifrån Japan. Och kanske är det lite av den framåtanda som Volvo efterlyser i USA för att lyckas. I USA där man just nu har introducerat 850-modellen. Det är oerhört viktigt för Volvo att lyckas där borta. Det handlar om överlevnad för hela personbilstillverkningen. Och man märker också att det är viktigt när man ser hur mycket man satsar. Hittills har man lagt ner 50 miljoner kronor, bland annat på tv-reklam. You're married. Two kids. One on the way, a house, a dog, five on the way, loads of other responsibilities too numerous to count. And you want this. Doesn't make sense. But here is an interesting alternative that does. The new Volvo 850 GLT. Det har gått trögt att sälja både 240 och 900-serie i USA. Alla har väntat på efterföljaren. Det är medan japanerna spottat ut lyxbilar till otroligt låga priser. Och så här säger en resignerad Volvo-handlare. We do need a new product. The competition is just getting tougher all the time. And not only, as I say, from the Japanese, but from the Americans. I think that Volvo's just going to have to come up with something new. October 1992. Ja, först nu, mer än ett år efter introduktionen i Sverige, har både bilen och argumenten finslipats för världens kanske tuffaste bilmarknad. Trafikmagasinet samarbetar sedan många år tillbaka med ett amerikanskt bil- och trafikprogram som heter Motorweek. Och amerikanska tittare kunde för över ett år sedan ta del av vår första test av 850. Reaktionerna på vad man såg, ja, de var delvis mycket negativa. John Davis. We first saw pictures of the Volvo 850 GLT a year ago and frankly were very disappointed. When a new car is introduced in the United States, it usually means that it's going to have new styling. Well, here was this new Volvo, their first front-wheel drive vehicle they were being shipped to the US. And what did it have but styling that looked like every other Volvo? So frankly, we were very disappointed. A few months ago, when we finally got our chance to actually drive an 850 GLT, our concept of this new Volvo changed completely from our first impressions. Yes, the styling was much the same, but it looked smoother in person than it did in the pictures. But once we got behind the wheel, we realized what an amazing accomplishment this car was. We had been expecting a car that, well, was a nice first attempt at transferring from rear drive to front drive. What we found was a car that was every bit as sophisticated as any front-wheel drive sedan on the road today, regardless of origin. Amerikanska motorpressen öser också lovord över 850. Bland annat Car and Driver skriver så här: om bilar var män så skulle jag vilja att min dotter var gift med den här. Men Volvo får också kritik för att det inte finns någon kombimodell.
Framgång i USA noterar också Saab 9000 som utsätts till bästa köp bland medelstora bilar, det av konsumenthandboken Carbook 93. Bilarna har rangordnats med hjälp av de amerikanska krockproven. Ja, att bli av med körkortet för fortkörning, det är inte så ovanligt, och det har ju också drabbat medarbetare här på Trafikmagasinet. Men en del hade i varje fall turen att stoppas av en polisman som såg mellan fingrarna och lät fortkörarna behålla körkortet. Och dessutom så säger den här polismannen att det här, det är ganska vanligt. Jag skulle vilja påstå, utan att, så att säga, veta hur Sveriges samtliga trafikpoliser arbetar, att det här är mycket vanligt förekommande. Både att man lämnar rapporteftergift helt och hållet, samt att man skriver ner hastigheten. Det som möjligtvis kanske kan vara mindre vanligt förekommande att man skriver ner det i samband med radarövervakning. Polisen har själv så att säga åkt fast för att polischefer i Östersund jämfört hans böter med den skriftliga remsan som radarn spottar ur sig. Nu blir det åtal. Åklagaren anser att polisen gjort sig skyldig till osant intygande. Däremot finns inga misstankar om att han gynnat bekant eller själv till exempel tjänat pengar på att titta mellan fingrarna. Ångrar dig nu om du får böter och kanske inte får vara trafikpolis? Nej. Är förutsättningen för mitt trafikpolisverksamhet att jag ska vara en robot på radarkontrollplats, då betackar jag mig. Nu har den här polismannen åtalat vänta alltså. Ja, det finns säkert olika uppfattning om den här polismannen gjorde rätt eller inte. Vi gick ut på stan och fångade några röster och ställde den här frågan. Var det rätt att låta fortkörarna behålla sina körkort? Nej, det är fel. Det är helt ansvarslöst. Han tar inte sitt jobb på allvar. Jag tycker han gjorde rätt. Helt och hållet. Varför det? Ja, det ska ju vara modifierad åt båda håll. Jag menar, man ska ju inte döma någon om det går att undvika det med att, vad heter det, personen som har gjort det kan ta en tillrättavisning. Så tycker jag att han gjorde absolut rätt. Jag tycker nog att han var lite för mjuk trots allt. Jag tycker nog att trafiksynderna ska nog klämmas hårt. Hårdare, tycker jag. Hade jag torskat här så hade jag tyckt att det var jävligt skönt att ha en sån kille, va? Men ska man tänka ordentligt, det är en i stenen, va? Så ja, jag tycker nog faktiskt att han gjorde fel alltså. Ja, första tanken är att han gjorde fel. Det är ju naturligtvis fel att köra för fort. Men så är det klart, man kan ju tänka sig själv att det har varit skäl som är lite grann ändå. Som vadå till exempel? Jag kanske skulle till BB eller skulle, hade någon sjukdomsfall eller dylika saker. Och då är det okej? Okay. Ja, det kan det nog vara, tror jag. Det här är en av årets mest trendiga bilnyheter. Ja, inte för att det är en kombi i mellanklassen och inte ens för att det är en Audi 80-kombi. Det är ju förresten en helt ny modell. Utan det trendiga i det här fallet, det är att det är en mellanklassbil som kan få sin nästan vilken version som helst. Och särskilt som lyxbil. Det är faktiskt Audi som den här gången är trendsetter på just det här med lyxkombibilar i mellanklassen. Och det betyder att den finns i en rad varianter. Allting från fyrcylindrig motor på 2 liter och 115 hästar ända upp till Audis stora V6-motor, som ger bilen en toppfart på över 200. Den är förresten på 110 kW, det vill säga 150 hästar. Sen kan man naturligtvis också få den fyrhjulsdriven som quattro. Man kan få den som lyxbil och då är den ordentligt påkostad. Finns en inredning som man kan välja till det mesta. Naturligtvis kan man också få den som här med en greppriktig läderratt. Och mellan framstolarna så hittar vi den manuella manövreringen av differentialen för fyrhjulsdriften. Utrymmena är väl så där, inte särskilt bra, men baksätet får i varje fall godkänt. Och godkänt får också de här riktigt bra nackskydden bak, det är rätt ovanligt. Kombidelen är ganska fiffig. Titta bara hur genialt man har löst det här med att ta hand om nackskydden när man fäller er ryggstöd. Så här går det till.
Priserna då? Ja, den billigaste varianten kostar 169,9 och det är 2 liters motorn. Det är till 234,6 för Quattro-modellen med V6. Vem hade rätt? Vem hade fel? En ny serie krocksituationer direkt efter helgerna. Den 18 januari testar vi också Opel Vectra. Skriv och berätta vad du anser om den bilen. Exklusiva reportage har vi på gång. Vi provkör samtliga Porsche-modeller på Porsches egen testbana i Weissach. Och hos märkesgrannen Mercedes tar vi ut dyrgriparna ur museet. Och så blir det förstås mycket jänkebilar i olika former. Bland annat exklusiva reportage från märkesträffar runt om i hela Norden. I Trafikmagasinet varannan måndag hela vintern med start 18 januari nästan ända fram till midsommar. Julklappstips i olika prisklasser har vi samlat ihop här och böcker hör väl alltid till sånt som är uppskattat och för den bilintresserade finns en hel del. Den här till exempel, Världens sämsta bilar, ja det är en mycket annorlunda bok vi har lovat. Här finns Ford Edsel med naturligtvis men också en svensk bil. Kanske lite förvånande för en del. Hot Rod om drömmar och verklighet är en helsvensk bok skriven av Rättvikssonen Göran Ambell. En bok som visar att bilhobbyn i Sverige är minst lika utvecklad som den amerikanska. Sen tycker jag personligen att den här är läsvärd. En mycket intressant bok om spelet bakom Saab. Om Saab ska vi säga uppgång och fall och att det kanske ändå finns en framtid för den svenska biltillverkaren. Ja, det var en del av alla böcker. Ja, vad ska du med kaffebryggan till? Är det för att hålla sig vaken för böckerna eller vadå? Nej, jag vet inte om det behövs, men den här är fiffig förstår du. Den här har man med i bilen, kanske på fjällresan eller vad det kan vara. För den här drivs på 12 volt via cigarettändare uttaget. När det handlar om fjällresan, då vill jag hellre ha riktiga ljus. Det här är ju ett sånt där gammaldags, ska vi säga, hedligt extra ljus. Men det kostar också därefter. Det är en 300-350 kronor. Men det finns enklare satser idag. Det här är från östra Tyskland som man numera säger. Och den här satsen kostar idag bara 200 kronor, komplett med glödlampor, sladdar och allting. Utbudet av fälgar är enormt faktiskt. Och då undrar man ju, kan man använda dem på vintern? Ja, det är väl kanske lite tveksamt, men fälgar är också dyra och då kan det här vara ett alternativ som ser nästan lika bra ut kanske. Det är navkapslar, fuskfälgar. 4 stycken såna här får man för vad en fälg kostar. Mm. Ja, det är ju bra på vintern med tanke på saltslask och sånt. Men det finns faktiskt en fälg idag som tål det här med salt och stenskott på vintern. Och det är en svensk fälg, den är målad med en specialfärg som är lite mjukare och därmed segare. Och den här fälgen är alltså garanterad att tåla vinter och slask. Här du. Men vi har ju en hel del annat. Ja, här till exempel. Vet du vad det här är? Oj, oj, oj. Ja, för några tior så kan man få sin bil att dofta som ny igen. Det är nybilsdoft på spray. Oj, det vore något för begagnade bilhandlare förstås. Ja, säkert. Nej, då har jag bättre grejer. Jag har 2 stycken domkrafter här. Och då båda två går alltså att köra på bilens vanliga 12-voltsystem. Jag kan alltså pumpa upp ett punkterat däck eller något sådant. Och den här är dessutom kombinerad med en domkraft som också pumpas upp via tryckluften. En ganska fiffig grej. Och det här tycker jag också är en rolig grej. Det är en utveckling av sån här stolsits. Istället för de här träkulorna som har varit vanliga många år så har man alltså gjort såna här kulor som inte är riktigt lika hårda som träkulan och blir lite behagligare att sitta på. Sitta på är det här också väldigt behagligt att göra. Det är riktigt fårskinn som är anpassat för normala stolar. Sen klassiska rattar, trärattar, läderrattar. Det är ju alltid festliga grejer som julklappar. Och varför inte en rattmuff när vi inte är ändå inne på rattsidan? Och rattmuff, det ska vara på så här års, bara kom ihåg det. Sen har vi också en rolig boxerlina, den är nämligen fjädrande. Och det här tycker jag också är en rätt rolig grej. Bekväm, en riktig GT-stol. Då tror de flesta att den här kostar massor av pengar, men så det gör den inte. Den kostar inte mer än 1495 spänn. Och om man är en sån vacker stol, då kan man ju faktiskt kanske chansa på något sånt här. Det är inte modern konst utan det är faktiskt moderna bilöverdrag som har så här roliga mönster. Och de här är också väldigt enkelt gjorda så man trär över dem över sitsarna. Kostar ungefär 450 kronor. Vill man lyssna på olika musik i bilen så kanske det här kan vara ett alternativ. CD-spelarna de blir både enklare och billigare, kostar från sådär runt 1000-lappen.
Ja, julafton, Kalle Anka, Långben och deras husvagnssemester, det är väl en absolut höjdare. Men frågan är om inte det vi ska bjuda på nu är ännu häftigare. Vi mjukstartar med folkrace. Det är folkrace-tävling en junisöndag med växlande molnighet och enstaka skurar. Det är knökigt och bökigt på Borlänge motorstadion. Och en stor publik förväntar sig något utöver det vanliga. Ja, åskådarna inte bara förväntar sig det. Det är nog tvärtom så att omfattande plåtskador helt enkelt är en mänsklig rättighet i de här sammanhangen. Och där var det en ordentlig rullning på 161. Niklas Gråbo ifrån Vansbro. Att vårda och finjustera materialen är ju jätteviktigt i alla sporter och det gäller förstås också här. Och så ska man ju alltid vara öppen för nya idéer också. Vi skaffar oss ett hus som går på jul och därmed jämna ska ha husvagn. Med kylskåp, tv, dusch och spis. Man ska ha husvagn. Det blir som hemma på något vis. Man ska ha husvagn. Och den ska vara stor och bred. Man ska ha husvagn. Tänk på man Det gäller att hänga på och hänga med för att få det att gå runt. Och husvagnsrace är just det där nya som ska ge folkrace-tävlingarna en riktig nytänning. Ja, det är ju för att försöka och sätta ljuset lite grann mer på Borlänge motorklubb nu för att publikunderlaget behöver bli så dåligt. Ser du det här som en tävling eller är det mest ett spex? Jag ser det som ett spex. En publikdragande magnet, va? Ja, men för pionjärerna ute på banan är det nog ändå allvar och tävling som gäller. Varför skulle de annars kämpa som djur mellan hiten? Här är det tydligen något med inredningen som inte stämmer. Det gäller att få ner vikten så mycket som möjligt. Finsnickeri på högsta nivå. Det sägs att det står många gamla husvagnar och ruttnar som hönshus och annat ute på landet. Jo, ni såg väl den där som Bengt hade som låg där. Den var ju totalt rutten, men vi satte ihop dem med spannband och virke. Det var ju fin, ja. Här i Borlänge deltog 9 husvagnsekipage och tävlingsformen sprider sig nu snabbt runt om i landet. Och problemet är egentligen bara det att det inte finns vagnar så det räcker till alla som vill vara med. Det finns 3 regler. Husvagnen ska någon gång ha varit inregistrerad som husvagn. Bilen måste ha dragkula och så blir det poängavdrag om överbyggnaden inte hänger med ända in i mål. Och det gör en sällan i finalhitet. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ekipage som dundrar iväg med Lasse Blomqvist. Den röda 07 som har De av er som nu kräver expertkommentarer får ursäkta, men här känns de överflödiga. Bilderna talar väl rätt väl för sig själva. Men jag kan i alla fall berätta att Lasse Blomqvist ifrån Hofors vann finalen genom en vårdad och finkänslig körning av det röda ekipaget nummer 7. Och vi var många som kom till insikt den här söndagen på Borlänge motorstadion i Norramsberg. Visst ska man ha husvagn. Synd bara att man inte kan bo i den när man tävlar långt hemifrån. Tänkt att behöva städa upp efter det här. Ja, det går åt en hel del, det kan jag tänka mig. Men det verkar vara en rolig grej. Jag tror säkert att det där kan vara någonting för framtiden. Men sen är det förstås ett problem och det är väl att hitta tillräckligt gamla husvagnar. Det är nog tyvärr sällsynt.
Ja, sällsynt är i varje fall inte Trafikmagasinet. Vi laddar som bäst upp för 20 nya program med start igen den 18 januari. Missa inte det.